Dagens pryl är en Auto Aqua Smart Stir. Det är en magnetisk omrörare för akvarietester. Man kan beskriva den som en liten magnetisk motor. Enheten drivs med ett inbyggt batteri som laddas via USB. Det är en enkel maskin med en strömknapp, en plats för provröret och ett micro-USB-uttag. Du använder provrören som följer med dina tester och det går att ställa i rör som är upp till 27 mm i diameter. Förutom maskinen så ingår en USB-kabel, ett omrörningspiller samt ett verktyg för att extrahera pillret från provröret. Benämningen verktyg är ganska rolig, för när jag tittar i lådan för att se vad det är för något roligt verktyg, då det är ju bara en bit ståltråd som är inplastad, typ en sån här som buntar ihop kablar om du köper en ny pryl. Så, vackert ord för att beskriva en så enkel pryl. Jag har inte hittat någon svensk återförsäljare för de här, så jag köpte min i en tysk webbshop och där kostar den 30 euro. Och det går att köpa till nya omröringspiller som tur är, för de kommer antagligen försvinna titt som tätt. Och de kostar 3 euro styck och då får du med ett nytt verktyg som tur är. Användningen är enkel. Jag ska visa här hur jag använder den tillsammans med ett K-test från Sallifert. Då du häller i vatten, du startar omröraren och så tillsätter du den första vätskan. Det blandar sig helt omedelbart och så kan man börja droppa i. Och så är det lätt att se när testet har bytt färg och så har vi ett resultat. En del tester jag har använder väldigt lite vatten och de går inte att använda med den här. Du behöver nog minst ta så mycket vätska att du täcker omrörningspillret. Batteriet i maskinen, det verkar räcka ganska länge. Jag har inte behövt ladda om min än och jag har gjort över 10 tester i alla fall. Jag är ganska nöjd med maskinen. 300 kronor är inte en obetydlig mängd pengar, men jag tycker det är överkomligt. Behöver du göra ganska mycket tester och tycker det är besvärligt att sitta och skaka testerna för hand, så kan det vara värt pengarna för den. Jag ger den ett godkänt resultat och jag kommer fortsätta använda den. Det är allt för det här avsnittet. Tack så mycket, syns nästa gång.